Tjena, tjena. Nu är vi utomhus idag, vilket är skönt. Det jag trodde skulle vara ganska kallt, men nu när jag har den här jäkla vinterjacken så var det ju dumt av mig. Men ja, vi fortsätter. Åh, herregud. Att jonglera är inte så jäkla rätt som man tror, alltså. Men välkomna tillbaka till min kanal, Jonteboy. Om ni gillar den här videon, glöm inte att gilla den. Ni får gärna liksom så här typ scrolla ner och trycka på den där tummen upp-knappen. Och så får ni kommentera lite, tycker jag. Oj, oj, oj. Ni kanske tänker på att jag ska jonglera. Nej, ni har redan sett mig jonglera. Det kanske räcker. Jag vågar inte vissla. Jag tänkte skämma ut mig genom att vissla så högt jag kan. Och så ska vi se om någon hör mig. Okej, jag kan skoja. Ingen hörde mig, säger jag. Jag vet inte varför jag har den här visslan med mig. Men det var så kul. Ja, den funkar. Ni kanske undrar vart jag sitter. Så här är vi Ströbohög. Köping såklart. Och där borta typ brinner det eller någonting. Jag vet inte vad som har hänt, men det brinner. Det brinner. Idag så känner jag mig ganska trött och hängig, men det är för att... Ja, livet har gått lite sådär. Men... ibland gör det så. Det går som en berg- och dalbana, kan man säga liksom. Jag har inte gjort särskilt mycket. Ja, jag har bara mest haft tråkigt. Men det är ju som sagt, det är corona. Man kommer inte undan. Det går inte. Den är överallt, kan man säga. Det är liksom, skulle jag vara där borta så är den också där. Ja, där så är den också där. Det är liksom... Oh. Man kan bara sitta här och ha tråkigt så här. Woohoo. Och kolla in bilar så här. Åh, kommer en Nissan typ. Nej, men jag hade ingenstans. Jag hade ingenting att göra. Så jag tänkte jag kommer upp hit till Ströbohög och sitter och njuter helt enkelt. Nej. Nu kan vi inte bara sitta här. Vi måste sitta, eller vi måste göra någonting. Och eftersom att jag bara har mina jongleringsbollar här så är det allt jag har. Och en visselpipa. Ha en liten visselpipa. Jag vet inte vad man ska säga. Så därför ska man bara sitta och bara ha tråkigt här. Men oj, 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 om ni vill se mig göra någonting häftigt, eller alltså så, alltså vad som helst, så skriv gärna i kommentarerna så här. Testa ju det här, bränn dig, nej skoja, jag ska inte bränna mig. Men att jag kanske kan göra någonting, med eld kanske, eller med ska jag typ, någonting med vatten kanske. För det här... blir ingenting om man bara sitter och stirrar ut i hela tomma intet på någonting som brinner typ några kilometer därifrån. Det här går inte. Och så har man liksom typ folk där nere som står och glor på en för att man sitter och inte vet jag. Så det här är ju, ja, det här är bara tråkigt helt enkelt.
Men ja, vad ska man säga? Det ibland har man såna här tråkiga dagar, men de där nere har väldigt kul tror jag. Sitter och umgås typ 500 stycken. Sitter och äter och sånt. Nej, skitsamma. Det hade varit bättre om det var mycket finare väder. Visst, det är bra väder, men alltså, jag menar typ sol, för då hade man kunnat gjort någonting. Tyvärr kan jag ju inte cykla heller, för det är ju punkar. Det är ju jäkla massa grus och sånt skit. Ja. Det jag skulle kunna rekommendera att göra någonting, det är alltså typ, ja, hitta på någonting med någon. Man kan inte bara sitta inne och bara, ska jag sitta här och ha tråkigt och, ja, exakt, nej! Jag tappar precis min, oj då. Ja, jag tappar precis min, en av mina jongleringsbollar på, ja, alltså jag måste ner till vägen. Tror jag. Alltså shit. Vad gjorde jag? Nej, jag kommer dö. Ja. Jag får helt enkelt gå ner och hämta den. Så shit, det här var ju inte alls. Vad gjorde jag? Alltså jag kommer ju. Gör inte sånt här hemma, alltså. Gå aldrig ut på motorväg eller alltså väg överhuvudtaget, alltså. Okej, ni får gärna gå över när det är övergångsställe, men inte som jag ska göra nu, alltså. Alltså jag typ, nej jag skojar, jag ska inte hoppa ner, men alltså vi ses snart igen. Jag berättar hur det gick på vägen. Det för mig kanske. Oh shit! Alltså ni ser ju så jäkla rädd jag är i ansiktet. Jag vågar ju knappt gå här. Alltså det här är ju skitläskigt. Alltså oh shit! Det är en lång bil kvar. Jag kommer dö. Kanske. Jag överlever nog snart. Oh shit, jag kommer ramla. Ah shit. Aj, jäklar. Shit. Jäklar. Jag ramlade. Och det är en lång bit kvar, ser ni. Alltså, överlever jag inte det här så hälsa till dem jag känner nära att jag älskar er allihopa. Fan, jag kommer ju kanske. Och det är en sten där också. Alltså, där. Alltså jag kommer ju typ krocka. Och här är en massa bilar så. Alltså, kommer man överleva det här? Åh, shit. Shit. Ja men shit. Det finns ju ingenting som är säkrare. Alltså. Åh helvete. Nu har vi tjubalaba. Åh herregud. Ja, det här är jag. Äventyr. Woohoo. Åh shit. Ah, hjälp. Oh, jag ramlar. Åh, herregud. Ah, nu står jag en gångs skull alltså. Och bollen är där nere. Åh. Alltså, tänk att jag har fan gått upp. Jag gick dit där upp och så bara. Fan, den här branta backen ner. Alltså. Som sagt. Jag vet inte om jag klarar mig. Kanske säkert så går lite mer hit alltså. Ja, jag kommer ju snubbla på stenen. Ja,
Tack och godnatt alltså. Oh shit. Ah. Aj aj aj. Oh shit. Shit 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 shit. Aj aj aj. Aj. Det är riktigt ont kan jag säga. Ah. Fel stig. Eller fel väg. Eller ja, fel kulle. Det är fel. Ja. Jag är snart nere. Som sagt, snart nere. Det var en jobbig väg ju. Ah, shit. Oh shit, vad är det där? Ja, det är en sån där plopp. Från en sån här... vad heter det? Champagne... sån där champagne-grej som man kan säga plopp. Ah, shit. Gör aldrig sånt här alltså. Oh, shit, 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 shit. Oh. Nu fick vi bollen. Alltså. Ja. Det var med en bra resa det där alltså. Hej igen. Nu är vi inne. Hoppas ni tyckte om den här videon. Gilla gärna den här videon tycker jag. Och dela så många gånger ni kan. Så syns vi nästa vecka.